Hej, det här var Sasse Oktober. Jag tänkte göra en djurblogg. Då kommer jag berätta lite om min lilla katt. Okej, först. Tjej eller kille? Jo, det är en kille. En gullig liten kille. Vad heter den? Han heter Tyson. Tyson. Två. Ras och djur. Han är en katt. Och ras är det är två blandningar. Norsk skogskatt och bondkatt. Tre. Hur länge har du haft ditt djur? Jo, jag har haft det hela mitt liv. För den är 1 år äldre än mig. För jag är 8 och den är 9. Så 8 år. Fyra. Hur fick du ditt djur? Min mamma gick och köpte dem i ett ställe som heter Orsa. För då hade jag, då, det var två katter, men jag kunde bara ha med en. För att den andra är lite så här rädd, så den är lite rädd, så den kan inte vara med mig. Men så var det. Fem. Hur gammal? 9 år. Sex. Knäpp i personlighet. Alltså, han är inte så knäpp och så, men ibland brukar han vara så här busig och riva lite på soffan. Och ibland så brukar det brukar komma en katt genom fönstret för att vi har öppet fönster. Och då brukar han gå så här, hela tiden. Det är jätteroligt. Men det var det. Sju. Favoritstund. Jo, det gillar jag när han sitter så här i mitt knä och vi myser. Och lite på kvällarna när jag ska sova och han kommer till mig och jag kollar lite på YouTube. Du brukar ligga och mysa med mig. 8. Vad kallas han? Han kallas Tyson Bison. Fast han brukar vara så jobbig så att ibland kallar vi honom för Tasmanska djävulen. Och hans brorsa brukar vi kalla typ Denisevich. För att fransk man, typ. 9. Visa ditt djur. Min lilla katt. Det var alla frågor. Och det bästa med honom är att han är så himla mjuk och mysig. Och han gillar att klättra på mig. Kom nu. Om ni vill se en lite mer i en närbild här. Det är min lilla Tyson, min underbara katt. Då, det var det. Hejdå!